Under mars månad i år är det bland planeterna endast Venus som syns riktigt tydligt. Den har vi i gengäld också möjlighet att se lågt på himlen hela månaden. I början av mars går Venus upp i sydöst kort efter klockan 5 på morgonen och kan ses till morgonhimlen blir för ljus runt 6:30. Vartefter månaden fortskrider går både solen och Venus upp allt tidigare. De sista dagarna i mars kommer Venus upp över horisonten ungefär 05:30 sommartid och kan ses ända fram till ungefär 06:30. Mot slutet av månaden börjar ett par av de andra planeterna också att kunna anas kort tillsammans med Venus på den ljusa morgonhimlen. Från omkring den 20 mars går det att skymta Saturnus och Mars som bildar en triangel med Venus. Om man har möjlighet att se planeterna flera månader under perioden ser man hur Venus rör sig snabbast och Saturnus mest långsamt jämfört med bakgrundsstjärnorna. Venus lyser också starkare än någon av stjärnorna på himlen så att den är lätt att få syn på. En liten fältkikare är ett bra hjälpmedel för att se de ljussvagare planeterna Saturnus och Mars mot den ljusa morgonhimlen. Vi har enligt kalendern kommit till våren på det nordliga halvklotet och den 20 mars inträffar vårdagjämningen. Jordens rotationsaxel står då vinkelrätt mot omloppsplanet runt solen. Vår egen stjärna står då klockan 12 exakt över ekvatorn där dagsljus och nattmörker båda varar ungefär 12 timmar överallt på jorden. På nordliga halvklotet har vi kommit halvvägs från vintersolstånd till sommarsolstånd och dagarna blir allt längre och nattmörkret kortare. På södra halvklotet är det rakt motsatt förhållande. Där minskar dagsljuset och nattmörkret blir allt längre och de har höst när vi har vår ända fram till den 21 juni. Då firar vi upp i norr midsommar där nordpolsaxeln lutar 23,5 grader in mot solen men sydpolsaxeln lutar lika mycket bort från solen och vintermörkret och kylan har sänkt sig över regionen. Om du vill veta mer om dagjämning och solstånd och varför natt och dag inte är exakt lika vid dagjämningen så kan du se vår video om årstiderna som vi länkar till uppe till höger. I mars går vi då in i sommarhalvåret och återigen måste vi ställa om klockan från normaltid till sommartid. Det här händer söndagen den 27 mars. De flesta vänjer sig förmodligen snabbt till omställningen och välkomnar att solen går ner en timme senare. Men om man vill njuta av stjärnhimlen på kvällen så får man ha lite mer tålamod. Tycho Brahe-observatoriet är nu återöppet varje stjärnklar måndag för allmänheten som då är välkommen att besöka oss och uppleva stjärnhimlen genom våra teleskop.